4205, bestäm ett lämpligt lägesmått för 100 på en träningsoverall i sportaffärens lager. Sportaffärens lager. Eh, ja, eh, när man kan inte se, äh, räkna med ä, siffror, så det är det bara typvärde som ni kan använda. Så i det här fallet för A, det är bara typvärde ni kan använda. Inget mer. Och typvärde är om jag får penna där. Så har vi small, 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 small. 1, 2, 3, 4, medium är 3, large är 2. Så det ska vara typ varje small. Eh, I B då, så har vi några. Men jag kan tänka att den här sticker ut för mycket, 92 000. Men om, om, om vi tittar först på

så har vi, vad blir det, 38. Så, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Median på den, median, om jag, jag gör åtta då, så åtta stycken plus 1 delat med 2 så får jag 4,5. Så mellan 4 och 5 är min, så 1 2, 3, 4 och 5. Däremellan där står 30. Därmed 34. Dividerat med 2 så har jag 64. Det måste vara 32. Är min median. Däremot medelvärde. Så om jag räknar allt det där. Kan visa min, min skärm. Ja. Hoppas att ni ser den. Så. Okej, okay, så har vi 30 adderat med 34, adderar med 28, adderar med 38, adderar med 92, adderar med 26, adderar med 29, adderar med 36. Så räknar jag om jag har gjort rätt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Då har jag 313 dividerat med 8 är det. Så har jag 39, oh, cirka 39. Så jag har 313. Nej, 313. att med 8 så får jag cirka 39. Så är skillnaden mellan media och medelvärde är jättelång ifrån varandra. De skulle inte vara så långt. Men, men varför det? Därför på grund av 92 där som jag har påpekat från första början. Så om jag tittar på eh, alla dessa som jag har gjort i storleksordning här nu då så ser vi att eh, 39 ligger mellan 38 och 92. Och det är inte bra. Den ska vara den. den lägesmått som vi måste ha är åtminstone, med, finns lite grann i mitten här. Det ska vara större än 30 eller ä, och mindre än 34, eller ja, eller 34. Det, kan, det är mellan 30 och 34 i alla fall. Det ska vara så. Det är därför vi kan inte kan använda medelvärde. Det är på grund av det. 92 som är extremvärde.